Vi älskar i alla fall den. Men hörni, jag hoppas en sak. Ni ser kanske vad som händer bakom mig. Men vi känner att nu har vi varit här uppe och partat och festat mer. Gått helt bra vibe. Och jag bara säger, ni är helt fantastiska. Vi älskar att sjuka av er. Och därför... men nu är det faktiskt dags att ta ner tonen lite. Och strip it down. Och ha lite... Sådant. Så hörni, kolla här nu. Vi har en bogge på en kajut. Djura fråga. Och sen så har vi fjärden som finns här. Och sen så... Omar är fan så där bak och pysslar på något roligt. Okej, okay, jag ger honom lite tid. Jag vet inte. Ja, men det ska kallprata lite. Okej. Ni gillar att kasta grejer, verkar jag förstå. Någon träffar mig här borta med någonting i ansiktet, men det är mysigt. Ja, kasta inga tunga grejer bara, för då kanske... Det är mysigt. Men, ja, kasta inte... Precis, ni ser. Men det är helt rätt, vi älskar er ändå, hörni. Så är ni bra ändå? Vad sa du? Wow, wow, hör ni mig? Hör ni mig? Ja. Jag hade lite... Oj, vad händer här? Oh, wow! Oh! Ja, vad är det bra? Du tar över. Okej. Vad sa du? Tar över, eller? Du får gärna ta över. Yes. Jag hade lite inresproblem, men allt är fixat nu. Och nu får vi titta på mig. Som sagt, vi hade tänkt strip it down a little. Vi... vi hade tänkt köra en låt som heter Stay With Me som Sam Smith var gjort. Så ni får gärna komma med. Vi dedikerar den här texten till er alla. Stay with us. Till slutet. Upp alla flashlights. Vi vill se alla flashlights. Och vi kör. Let's go. Really?